I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen. Då får vi hälsa varandra välkomna till den här andakten. Det är en andakt inför första söndagen efter trefaldighet och temat är vårt dop. Prisa vår Gud alla folk. Låt lovsången ljuda. Han bevarar oss vid liv. Han låter inte våra fötter slinta. Du prövade oss, o Gud. Du renade oss som man renar silver. Du lät oss fastna i nätet, du slog oss i bojor. Du lät människor rida fram över oss. Vi gick genom eld och genom vatten, men du förde oss ut i frihet. Jag skulle gå genom eld och vatten för dig. Så säger man ibland till människor som man verkligen älskar. Jag ska återkomma till det alldeles strax. Ja, nu på söndag så är temat vårt dop, och i kyrkan så talar vi mycket om hur viktigt det är att vi lever i vårt dop, att dopet är i centrum. Men vad handlar det om egentligen? Vad har vårt dop med vårt liv att göra egentligen? Ja, det lär ha funnits en kyrka, kanske finns det fortfarande, där det var så att själva dopfunten, det var som en dopgrav som var utanför själva kyrkväggen. Så att när man döptes, då döptes man utanför själva kyrkobyggnaden alltså, och döptes, och så drogs man under kyrkväggen och in i kyrkan. Tala om en väldigt kraftfull och tydlig bild för vad dopet kan handla om. En symbolik där det handlar om att vi ska dö och uppstå med Kristus. Och om vi använder vår fantasi och vårt symboliska sinne lite grann, så är ju faktiskt livet så ibland. Vi går igenom massa saker. Svåra saker ibland. Saker som vi skulle vilja slippa många gånger. Ungefär som att dras genom vattenmassor för att sen komma ut på andra sidan. Just nu går vi igenom en coronapandemi. Det har inte undgått någon. Många kämpar med rädsla, isolering. Många är sjuka och många dör. Och vi drabbas av andra sjukdomar. Folk i vår närhet drabbas, och vi själva kanske. Vissa blir arbetslösa. Andra kämpar med ensamhet. Någon går igenom en skilsmässa. Någon i vår närhet som vi älskar går bort. Kort sagt, vi går igenom massa saker under vårt liv. Det har vi alla erfarenhet av. Men vi har också erfarenheten av att vi på något mystiskt sätt har tagit oss igenom de här sakerna. Det tror jag. Vi har tagit oss igenom det jobbiga. Och som kristen och som döpt, då kan inte jag låta bli att tro att det är någon som är med oss hela tiden när vi går igenom de här sakerna. Någon som hjälper oss igenom förr eller senare. I liv och död och evighet. Och till och med den dagen då vi dör, att vi inte dör ensamma, utan att någon är med oss även då och för oss över till den andra sidan. En Gud som är med oss. Och genom profeten Jesaja viskar Gud till var och en av oss. När du går genom vatten är jag med dig. Vattenmassorna ska inte dränka dig. När du går genom eld ska du inte bli svedd. Lågorna ska inte bränna dig. Jag är Herren din Gud. Israels helige är den som räddar dig. Jag skulle gå genom eld och vatten för dig, så säger vi till människor som vi verkligen älskar. Och jag kan inte låta bli att tro att Gud känner så för var och en av oss. För dig och för mig. Att leva i sitt dop, det handlar då om att trots allt våga lita på den Gud som vill oss väl och som är med oss alla dagar till tidens slut. Den Gud som i Jesus säger till dig och mig. Jag skulle gå genom eld och vatten för dig. Och vi får svara, vi gick genom eld och genom vatten, men du förde oss ut i frihet. Amen. Yeah.
Låt oss nu tillsammans be om Guds välsignelse. Herren välsigna oss och bevara oss. Herren låt sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen.